Hej, vad heter du? Jonna. Har du varit på sportscen förut någon gång? Nej, jag har inte varit här. Okej. Varför valde du basket? För att jag har gått i det i ungefär 5 år. Okej. Och vad tycker du är det roligaste med basketen? Försvar. För det är kul. Vad är det godaste man kan köpa i kiosken då, tycker du? Cola och chips, typ. Okej. Och vilken grej tycker du är roligast i AT? Spela något spel eller utomhus och på svettna. Och om himlen inte var blå, vilken färg skulle den då vara? Ljusrosa. Okej, tack så mycket. Maybe this time we hit the right nose. Wait a minute at the time and place. Wait a minute, my head in the